Nu är min igång. Ja. Så kör trio med den här lilla gissan. Det är det. Det kan bli lite trångt där. Johan och Valle. Valle ska bli första som var in sist. Och en till K3. Ja, den är. Plan K3. Här är minus 3, inte K3. Står K3 här? Ja. Byggt 65, va? Ungefär. 63. 63, tror jag. Botten riven. Jävla vant eller så. Nej, nej. Väldigt liten miss. Ja, det är ganska trångt. Fokus. Klara Bergsgatan.